Självklart är det så att många har reagerat väldigt starkt på terrordåden i Paris och många har uttryckt sig i skrift. Vi ska titta på en tweet här som författaren Theodor Califatides skrev igår. Blodbadet i Paris får ens hjärtat att brista. Mm. Välkommen hit Theodor Califatides. Tack så mycket. Vi bjuder hit dig för vi känner att vi behövde någon tänkare som kunde samla ihop oss lite grann. Och du har uttryckt dig mycket kring de här terrorattackerna och framför allt också. Vilken var din första reaktion på det som hände i, i Paris? Den allra första reaktionen var, ju naturligtvis precis som för alla andra, människor, mm. chock, alltså en ordentlig chock. Därför att, ja, Paris är ju en stad som eh, vi på något sätt alla har ett särskilt förhållande till. Eh, det andra är ju att brutaliteten blir bara blir större och större hela tiden och fler och fler eh, offer för varje gång som något sådant händer. Och, eh, jag, jag är också rädd att efter ett tag så ska börja de här mekanismerna och träda i kraft. Man försöker förklara och förstå och så vidare istället för att säga att ingenting, ingenting är rättfärdiga. rättfärdiga dödandet av oskyldiga. Inga ideal i världen, inget mål i världen. Ingenting! Absolut mm. ingenting. Det får man Resoluta avstånd ifrån. Sen får man diskutera hur man ska möta problemet och om det finns saker att göra och om det finns saker som vi kunde försöka förstå. och så vidare. Men det är nästa steg processen. Mm. Om man börjar i processen. Det, det som många talar om det är ju en, en, liksom en personlig rädsla. Man ser det som händer i Paris, man kopplar det till, sin, till sitt eget hem och sin egen verklighet, och så blir man rädd. Kan det här hända? Här? Hur ska man, har du funderat någonting på hur man kan hantera den? Ja, till denna rädsla så kan man inte göra så mycket utom, utom att förstås se den i ansiktet. Sannolikheten att du och jag eller, eller andra ska drabbas av en terrorhandling är ju trots allt försvinnande liten. Jag menar, vi tar oändliga risker varje dag när vi korsar en gata eller när du bär barnvagn med ditt barn. och så vidare. Så Ja, allt möjligt kan hända. Så jag, jag tycker inte att det rädslan ska få ta över. Det, det, den är den irrationell. Däremot så, eh, man kan man naturligtvis vara aktsam i vissa bestämda situationer. Och man, eh, man kan se sig omkring när man går på en mm. mörk gata alldeles ensam. Eh, men nej, vi ska inte ge efter för som, som det har blivit sagt urholkar hjärtat. Du, du skrev också eh, någonting, formulerade efter Charlie Hebdo och attacken på tidningen att terrorister attackerar inte principer, utan människor. De är förtryckta, manipulerade, fanatiska och desperata. Mm. Kan du utveckla det? Ja... Alltså, om man betraktar terrorism som något som handlar om principer så är det ju något helt annat och Man måste bekämpa det på ett helt annat sätt än om man betraktar det som vidrigt mördande av oskyldiga människor. Tidigare... Dostojevskij so skrev redan om terrorismen i en av sina romaner. Naturligtvis kan de agera på ett resonemang, eller utifrån ett resonemang men det slutliga resultatet är att du eller jag ska vara döda. när Det är gjort. Och det är det som vi måste stoppa. Diskussionen om terrorism och diskussionen om det principiella ja, det kan vi ju ta men först när du lovar mig att jag ska förbli levande. efter diskussionen. Och Det är det de inte. lovar. Mm. Hur, hur, tycker att vi ska, hur ska vi tänka och agera just nu, vi som sitter här i sofforna och, och ser det här dådet? Från TV, utan, svår fråga, förstås, men låt oss ändå tänka lite högt. Ja, Naturligtvis måste vi reagera. Och det, det är ena ä, saken som vi gör, och det är ibland ä, många artister redan har gjort ä, det är att visa sin solidaritet med de drabbade, med den drabbade staden och med det drabbade landet. Betyder det något? Ja, det betyder något. Till exempel igår, till Tele2 bestämde sig för att avstå från att ha betalt för alla samtal sms och surfande från och till Frankrike. Det är ju snyggt. Vi kan göra något. Artister kan göra en gala eller vad, vad som helst. Något som håller i alla fall eh, levande tanken om att vi säljer tillsammans med er. Vi är inte mm. drabbade, men vi särger med er. Det kan För, vi göra. Eh, det finns ju en större bild också som handlar om hur världen eh, omgrupperas med flyktingströmmar och så vidare. Och då någonstans där har du uttryckt dig som att Europa har tappat sin moraliska kompass. Tycker du det? Ja, det tycker jag definitivt. skulle jag vilja påstå, Därför att, därför att vi behandlar flyktingsituationen som något som inte angår någon annan än eventuellt Sverige och Tyskland. Alltså Ungern och Kroatien och har sagt och har gjort saker som är... Vad ska vi säga? Oacceptabla. Det är nummer ett. Nummer två är ju att vi missar också något som många omdömesgilla människor har påpekat. Historiker, ekonomer, sociologer... Det här kunde vara, rätt hanterat, Europas räddning. För om 20-30 år så har vi inte arbetshänder. Mm. Det här tillskottet, rätt hanterat, kunde bli en gåva. Ska man Men... tala mer om det här som en tillgång faktiskt för, för Europa? Ja. Mm. Ja, men det är ju det. Eh, alltså med, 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 med förlov sagt jag menar, jag betraktar jag mig som en tillgång för Sverige. Jag, jag har inte kostat mycket. Eh, och, och, och så här, jag kan säga ett exempel. För några ett par år sedan så träffade jag i Vimmerby en ung afghansk flicka. Hon hade skrivit några anteckningar och så bad hon att titta på dem. Jag tittade på dem och sa att jag hade en historia att berätta. Hon har berättat den historia, och nu finns det hennes bok. Hon har varit några år i Sverige och mm. skriver en bok. Mm. Mm. Vi har fått sällskap här av vår utrikeskommentator Stefan Borg. Ska vi rekapitulera lite grann och kanske först i och för sig säga vad som händer just nu när det gäller jakten här på gärningsmannen. Det senaste är ju den här bilen som man har hittat en dryg halv mil från centrala Paris där, en flyktbil. Ja, och där man då har hittat också vapen och eller ammunition och fingeravtryck vilket då naturligtvis gör att man kan ta ett stort steg framåt i utredningen av vilka ligger bakom det här. Och man söker naturligtvis ytterligare gärningsmän, då, för någon har kört den här bilen dit en eller flera. Ja, hur många är det som inte är räknade för än så länge, vet man det? Av gärningsmännen? Ja, alltså, det har, sju döda vet man ju, men man talar ju om ett dussin ungefär eh, gärningsmän. Det vet ju ingen naturligtvis. Aktiva gärningsmän eller medhjälpare. Mm. Hur den här jakten då sker antar inte bara i Frankrike utan det, är väldigt det finns ju en koppling till Belgien också där flera personer har gripits och där vet vi inte så mycket om omständigheterna. Och sen tidigare så har det talats om att det fanns ett spår till Grekland att en av de här misstänkta gärningsmännen då genom pass som man hittat Syriskt och egyptiskt skulle ha kommit från Turkiet med taget sig över till, till den grekiska janler och så vidare. Detta dementeras nu ifrån och får Grekland. får du också ett mönster för så här är nästan alltid den här typen av stora händelser med terrorism, att det kommer olika uppgifter som sen visar sig inte stämma. Det mest tydliga i Madrid 2004, där man pekade ut fel grupp. Ja, och vi har verkligen försökt sålla och vara vaksamma på och betona att vi vet inte med det här uppgifter som kommer nu. Eftertanke är väl inte dumt? Som begrepp. Vad säger du, till Nej, absolut inte. absolut inte. Det är aldrig riktigt. Men alltså oron i Paris är ju extremt stor fortfarande för att det kan komma fler attacker. Och man varnar ju folk för att bilda stora folksamlingar. Man har förbjudit fyrverkerier för att inte skapa oro och missförstånd. och så vidare. Mm. Vad ser vi fram emot idag? Eh, Händelseutvecklingen, naturligtvis när det gäller jakten på gärningsmännen. men är det någonting mer som Ja, Jag, jag tror att också det? att det kommer att handla ganska mycket om sorg. Nu har man identifierat de 129 dödsoffer som vi har hittills. Alla, så där finns nu en namnlista. Och det är klart att det handlar om att då, då finns det bekräftelse för många anhöriga många familjer. Och, och, eh, en bekräftelse som man kanske inte vill ha men man måste acceptera faktum att man har förlorat Önhöriga. Tack till dig, Stefan, som under hela morgonen har varit med oss och, och verkligen lyft upp olika aspekter på det här som har hänt. Och stort tack till dig, Theodor Var Fantastiskt att ha det här och som vi tack sa, ramar in allt som har varit idag. För Det är ju väldigt mycket och det är väldigt många tankar tror jag, hos mm. de flesta av oss. Ja, men Våra kamrater på nyheterna fortsätter rapportera hela dagen och tittar också på TV4 live.